Välkomna då till ytterligare ett avsnitt här i den här serien där jag ska bygga om min skåpbil här bak till en husbil. Jag vill också passa på att tacka då alla som har kollat på mina videos. Det här blev lite större intresse egentligen vad jag hade räknat med. Min YouTube-kanal här har fullkomligt exploderat och jag har fått jättemycket mer prenumeranter. Jag är nu en YouTube-partner också. Vad nu det innebär. Jag ska väl sätta mig in i det lite längre fram. Som jag sa i den förra videon så har det varit mycket jag väntat på isoleringsmaterial som jag har fått nu. Jag har fortsatt och isolerat. Det är lite grann kvar i bakdörrarna. Jag har fyllt på lite på ställen som har saknats lite här då. Det är det jag har sysslat med den här veckan. Så jag tänkte väl försöka kanske få ut en video i veckan. Det är väl ganska lagom tror jag. Det blir ju mycket grejande med den här bilen. Och det är inte alltid som man hinner eller har möjlighet att kunna filma allting man gör också. Men så mycket som möjligt tänkte jag i alla fall filma då. Förutom isoleringen så har jag skaffat nya däck till bilen. Kanske ser det bak här. Den är väldigt skitig på grund av de här däckerna för att de är ganska breda då. Men jag gillar det här offroad-stuket på bilarna. Jag har lite grejer på ingång med skärmbreddar och så då. För som det är nu då så sticker de ut ganska mycket vid sidan av bilen då. Så det sprätter mycket grus på sidan då. Det är ju inte bra. Så det är skärmbreddare och stänkskärmar. Innerskärmar är beställt också då. Så jag tror att det kommer bli riktigt bra. Hjulen är då 18 tummare. De är 2,45 breda. Och de har 60 profil då. Så att nej, jag tycker det blir riktigt schysst. Det är precis den stilen jag är ute efter på att få på bilen då. Jag har även tankar på att sätta på ett liftkit då som lyfter upp den 50 mm så att den blir ännu högre då. Så vi får se, det blir längre fram här då. Så nu är det lördag och jag har väl hela dagen här planerat att greja med bilen. Jag ska lägga taket idag tänkte jag. Jag tänkte visa lite grann hur jag har satt upp mina reglar på balkarna i taket då. Jag har inte valt att sätta upp reglarna med självborrande skruv eller något liknande. För det tycker jag inte blir riktigt bra. Jag vill ha en lite mer stabilare och bättre lösning på det då. Så här sitter då reglarna i taket då. Jag har valt att använda planhyvlat 24 gånger 15 är det då, så det bygger ner 15 mm. Och jag har då använt mig utav gängnitar. Och det är då det som sitter i bilen, exempelvis här då, det här som här är det ju en gängnit och det är det här som skiljeväggen sitter egentligen då. Så att jag tänkte då att när jag skruvar ner den här tänkte jag att det här vore ju någonting att sätta fast taket med då. Så jag har köpt en gängnitsats på Jula. Den ser ut så här. Man får med massor med såna här små gängnitar då. Olika storlekar. Jag har använt mig av M6 i taket. Det är ju mycket hål i reglarna då i hela bilen egentligen. Tittar man här exempelvis då, så är det ju mycket, mycket hård då som man kan använda sig utav då. Så de fungerar egentligen så här att man har gängniten här då och sen så sätter man fast den på den här tången som följer med här då. Nu ska vi se om man får dit den här då. Så det ser det ut då. Då sitter gängniten på den här tången. Sen är det egentligen bara att peta in gängniten i
i hålet här då och trycka av. Så har man då en en gänga i plåten då. Och sen har jag använt mig utav rostfri M6 då, försänkt. Var försänkt ner i reglarna så då. Så det blir ju en väldigt bra och säker upphängning utav de här då. Man kan dra åt dem rejält då, så den här kommer ju inte ramla ner. Det kan man ju fästa mycket grejer i sen då när panelen ska sitta i det här också. Så jag tyckte det blev riktigt bra faktiskt. Så nu tänkte jag börja med att sätta upp lite panel här då. Ja, nu har jag satt upp en panel här i taket lite tillfälligt då. Jag har tagit ut centrum. Jag tänkte att jag lägger den mittenpanelen och sen så utgår jag ifrån den och bygger åt sidorna här helt enkelt då. Mittenpanelen kommer det bli lite mer jobb med då, i och med att jag tänkte ha ett par spottar här i mitten. Jag tänkte väl ha en spott längst bak här tror jag och sen en lite längre fram och sen någon mer också lite längre fram tror jag. Så att jag ska fundera lite grann. Jag har ju layouten färdig i huvudet då med sängen och vart sittplatsen, vart bordet kommer hamna då. Så att jag vill ha en spot som lyser rätt ner över där det planerade köksbordet kommer vara då. Så det är lite, ja, jag får klura lite grann här. Och sen när jag fällt in spottarna då i den mitten panelen här då, så måste jag ju även dra kablarna då. Löda ihop det lite grann då till en matare till den här då. Så det är lite pyssel att greja med. Ja, det här är ju inga konstigheter egentligen att göra ett hål då i panelen för den här spotten här då. Så mäta lite här hur stort hålet måste vara. 55. Jag bara hitta en lämplig hålsåg här då. Som 54 var den. Den här är 62. Vi ser vad yttern var här då på den här. 69 var den. Kan man enkelt kolla här om hålet blir för stort eller om det blir för litet. Ja, det kommer ju bli ganska bra tror jag. Jag har ju en här som inte... Nej, det blir inte bra. Men det blir ju... Den blir bra, så den får vi köra på. 64. Det blir jättebra det. Så där, bara försöka göra ett hål här då i mitten på panelen. Det är ju en sån här pärlspont här, så att jag vill ha själva spotten i mitten på den här... den här grejen här då. Så han inte hamnar så. Utan jag vill ha den där. Så han ligger platt där mot kanten där. Så det blir nog bra detta. Då får vi se. Jag har ju ganska mycket paneler i överflöd. Så att blir den fel så gör väl inte det så mycket. Konstigt den var då. Ja just det. Det blir nog bra. Då kanske. Oj då. Så. Ja,
Sådär. Ja, sådär. Då har jag då lagt klart taket här. Jag filmade inte så jättemycket då när jag satte upp panelerna i taket. Så jag tänkte det är väl inte så, det är väl inte så jättekul att kanske titta på. Det handlar ju bara om jag kapar ju rätt längder och la dem en efter en här då. Så att jag blev nöjd med det här taket. Så att det blev bra. Jag har varit och köpt lite lasyr som jag har tänkt måla det med då. Jag vill ha en liten mörkare ton på taket så att det inte ser ut som det är en bastu man befinner sig i. Så där har jag köpt en lasyr som är medium mörk, medium brun tror jag den hette. Så att vi får se om en strykning räcker. Vill man ha det ännu mörkare så kan man ju stryka på det en gång till. Så vi får se hur det blir då. Någonting som jag använde mig utav här då när jag la ju mitten, tog ut mitten och la regeln i mitten då, och sen så byggde jag ju mig åt sidorna då så att jag egentligen kom förbi på ena sidan med takluckorna då. Sen använde jag det här fantastiska verktyget. Det är då ett multiverktyg. Så att när jag hade lagt ut, gått förbi takluckan här då, så kapar jag då med multiverktyget panelen runt om då, så att man, det är ju väldigt, väldigt smidigt att kunna kapa den här på plats då och försöka måtta ut innan då. Så att det kan jag verkligen rekommendera, ett sånt här multiverktyg. Kostar 300 spänn eller någonting på Biltema. Så det kommer man behöva när man bygger det mycket. Man behöver göra små snitt i några reglar eller någonting då. Då är det väldigt bra att ha ett sånt här verktyg. Då. Ja, nu har jag lagt lasyr på halva taket här ungefär. Så att jag tycker det blir lite bättre. Fick det lite mörkare. Jag vet inte om jag kommer måla hela taket nu och sen får vi se om jag ska göra ytterligare en strykning då. Det är det som är lite fint med lasyr, att det går att, vill man ha det lite mörkare så kan man köra på ett lager till då. Men ja, men jag tycker att det ser, tycker att det ser bra ut. Men ja, jag vill nog ha det lite mörkare tror jag. Så det blir nog två strykningar. Ja, det blir bra. Så där, då har jag gjort en strykning med lasyren på taket här då. Så att jag tycker det blir bra. Jag vill bara ha det lite mörkare tror jag. Så att jag kommer ge det en strykning till. Så får vi se om det räcker. Annars så kan man ju köpa en lite mörkare lasyr också och lägga på då. Men jag tyckte det blev mycket bättre nu då med den rena obehandlade panelen då. Så vi får se. Nu är det ju ganska starkt ljus jag har det också. De här arbetslamporna, LED-lamporna, det blir ju mycket ljusare allting då med det här då. Så att jag ska släcka ner lite grann och tända spottarna och se lite hur det ser ut med den belysningen då. Kommer ju liksom inte köra med såna här starka lampor i bilen sen då. Så ja, nej men det blir bra detta. Ja, ska ni ha tack för att ni har tittat. Nästa steg då är att göra i ordning golvet här då. Och samtidigt som jag gör i ordning golvet kommer jag sätta in dieselvärmaren här också då. Och även borra lite hål för gråvatten. Så jag tänkte väl kanske att släppa kanske en video i veckan. Det blir väl lagomt. Så ja, nästa helg då kommer nästa video.
Men ni får ha det så bra, och tack för att ni har kollat. Tack och hej.